Hej och välkommen till ett nytt avsnitt. Idag befinner jag mig i Jändesheim och jag tänkte ta båten över till Jändeby och därifrån bestiga Slättmarkhö. För några dagar sedan var jag uppe på Slättmarkpiggen, men det här är alltså topp som ligger precis jämte. Dessutom så är det min födelsedag idag, så att jag tänkte passa på att försöka få en fin tur, men nu har det varit lite dåligt, eller det är lite molnigt på himlen och bara 5 grader ute, så att jag hoppas att det ska bli lite bättre väder och att det ska bli en riktigt kul tur idag också. Häng med! Slättmarkhö bestigs enklast från norr. Därför valde jag att ta mig till Jändeby och därifrån tog jag stigen som går mot Eidsbygarden. Efter ett par kilometer så passerade jag en bro och där tog jag av söderut och följde en bäck upp för sluttningen. När jag kommer upp på platån befinner jag mig precis nedanför Slättmarkstopparna. Jag ser massivet framför mig, dolt i molnen. Här ligger också snö sen i natt. Då kan ni förstå ungefär hur varmt det är just nu. Inte jättevarmt. Resan fortsatte uppåt, men dimman fick mig att famla i mörkret. Jag såg inte långt framför mig och visste inte vart jag skulle. Men trots det fortsatte jag uppåt. Ju längre upp jag kom, desto mer snö blev det på backen och desto eländigare blev terrängen. Vinden tilltog och det blev kallare och kallare. Det är kallt här uppe nu. Jag är nästan uppe vid toppen. Men jag vet inte ens om jag kan fortsätta mot. Eller om jag kommer gå upp på en brant, för jag har tagit fel väg in så jag nu. Men jag ska försöka. Jag tar på mig alla kläder jag har. Tyvärr glömde jag handskar. Eller glömde. Jag tänkte innan att handskar, det ska inte behövas, det inte behövt de andra dagarna. Men nu är det ruggigt kallt. Jag har dunjacka på mig och jag vill se om jag kan fortsätta uppåt eller om det blir att vända tillbaka ner igen. Jag ska testa gå en bit till så får vi se. Ja, det var väldigt kallt där uppe och otrevligt, så jag tog mig ner en liten bit och här känns det bättre. Nu är jag också mer på rätt spår. Och jag såg 2 stycken gå här nere precis som också ska gå mot toppen. Jag är lite tveksam på att fortsätta om det är värt det. I så fall ska jag hitta en bättre väg och då ska jag ta mig bort här bort. Men jag ska ta det lite lugnt här ett tag tror jag. Dimman lättade något och jag valde att fortsätta i de 2 personernas spår. En bit. Sen vekte jag av åt vänster medan jag fortsatte bort åt höger. Bort mot Slättmarkhös topp.
kanske blev ändå. Nu är jag nästan uppe på toppen. Jag vet inte exakt var. För nu drog det in några moln här. Men ja, jävligt nära toppen är jag nu. Jag tror jag ska vänta ett tag innan jag börjar era runt här uppe. Men ja, jag hade upp det ett tag. Men nu är jag här. Så det känns jävligt gött. Jag stod där och väntade i 5-10 minuter innan dimman lättade. Förr i tiden var högsta toppen på snöfältet där jag befinner mig just nu. Fast nu är högsta punkten på fast mark lite längre bort. Jag väntade ett tag på toppen tills de 2 männen som jag hade sett tidigare dök upp. Vi pratade ett tag. Det begav sig söderut men jag var nöjd för dagen och valde att bege mig hemåt igen. Men på vägen ner valde jag ändå att besöka Slättmarkshös 2 nordliga toppar. Nu på nedvägen så passar jag på att springa upp den här nordtoppen också. Och när jag står uppe kan jag blicka ner här. Platsen där jag var innan, där jag vände. Så jag var ganska nära toppen kan man säga. Men det var kallt då. Men nu är jag här, så det känns gött. Nu ska jag fortsätta neråt. Nu sitter jag och tar min macka. Passar på innan med det jag väntar på båten, att båten ska komma. Så den kommer väl om 2 timmar någonting. Tack för att du har tittat på den här videon och om du vill se fler liknande videos så är det bara att trycka på prenumerationsknappen. Raise a glass, you've made it another year. Happy birthday, have a laugh, crack a smile, even shed a tear. Because it's your birthday. Pop the cork, pour the flute, make a wish, and don't forget to count the candles. Now we celebrate with cheers. Raise your glass to another year. Raise your glass, it's time to have some fun. Happy birthday, yellow cake for another trip around the sun. Because it's your birthday.